Det börjar riktigt illa för ett Megi Sara som tappar mycket mark innan bilen släpper fältet. Istället är det tre skalet Nightmare som tar om ledningen för Krebas där bakom fyra Tessilock som först testerna spår fem nya Bingi. Som först test i tredje spår ser vi nummer 8 Abracadabra VV. Medan nästa är två Akra som har andra utvändigt. Tredje utvändigt Peter Ingves tillsammans med Tin Alfie 12. Samtidigt som tre skalet Nightmare och Hans Krevas finns i täten. De passerar 500 meter på 1.17,7. 1500 meter kvar till mål för tre skalet Nightmare. Då är Akra nummer 2 på väg fram. Utvändigt ledaren nummer 3, skalet Nightmare. I rygg på ledaren, Dalbart tillsammans med 4 Tessilock. Andra utvändigt då för 8 Abracadabra VV. Tredje utvändigt för nummer 6, Tin Alfie 12. Tredje utvändigt 5 nya Bingi. Fjärde invändigt Dan Sundholm tillsammans med 7 Amelia Simoni. Femte invändigt ett Megi Sari. 1000 meter, 18,3. Med skalet Nightmare Hans Krebas i ledningen. Två Akra Mikael Jandersson på utsidan. Andra utvändigt för 8 Abracadabra VV. Tredje utvändigt nummer 6 Tin Alfie 12. Galopp för nummer 2 Akra, galopp för 2. Där det är 8 Abracadabra VV som första häst i andra spår. Andra utvändigt för 6 Tin Alfie 12. Rygg på ledan 4 Tessilock, tredje invändigt nya Bingi. Tredje utvändigt 7 Amelia Simoni, 1500 meter, en 18,1. 550 meter kvar till mål. Krevas med tre skalet Nightmare ledningen. Har i ryggen nummer 4 Tessilock. I tredje spår ser vi då nummer 6 Tin Alfie 12. Försöker hänga med bakom gör det 2 Akra. Men det är 6 Tin Alfie 12 som nu finns på utsidan. Tre skalet Nightmare. I rygg på ledan nummer 4 Tessilock. Lucka även för 5 nya Bingi. In på upploppet. Tre skalet Nightmare. Hans Krebas på utsidan. 16 Alfie 12. Peter Ingves. Luckan för 4 Tessilock. Via stretchen provar nya Bingi. Skalet Nightmare. Tin Alfie 12. Det är nummer 3. Skalet Nightmare. Hans Krebas. Like she loves some, bring it back. Like she loves some, in the club with the lights off. But you act a shy for, come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you act a shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guarantee. Up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out from. Då har vi resultatlopp 5. Här är segrare nummer 3. Scarlet Nightmare, Hans Krebas. Tvåa nummer 6. Tin Alfie 12, Peter Ingves. Trea nummer 5. Nyan Bingi, Giuseppe Lubrano. Preliminär segertid 17.07. Bye.
Hans Krebas, Axfalla-tränare. Scarlet Nightmare, det här är en dotter till Scarlet Knight undan Staltillis Lollo Tilly. Oj. Ska jag kanske inte springa så hästen blir rädd. Jag som har så lätt löpsteg. Grattis. Tack så mycket. Berätta om Scarlet Nightmare. Hon har varit väldigt lugn från början. Vi köpte henne på den första Vengarns Hill. Och kanonfin travare, men paletten har alltid trillat ner. Men nu hon blir bättre och bättre. Jag tror det kan bli en jättebra häst, men hon har inte fattat det än. Men nu hon verkar fatta det mer och mer. Beskriv dagens lopp. Ja, hon var jättefin. Som sagt, jag kunde ju bestämma själv tempot och hon gick undan på bra sätt. Jag hoppas och tror inte att det var sista loppet, Oman. Grattis! Tack! Hans Krebas, Scarlet Nightmare, som är vinnarodds, betalar dryga 13 gånger pengarna. Platserna 2,63, 1,30.